Ja, idag så är det faktiskt precis 12 år sedan Alliansen bildades hemma hos Maud Olofsson. Det har pratats så mycket om detta möte i Högfors som ju faktiskt så här i efterhand var och blev en historisk händelse. Ja, och fram tills dess så hade det ju talats mycket om den borgerliga splittringen. Alliansen vann ju valet 2 år senare och regerade i 8 år, men förlorade som alla vet makten för 2 år sedan. Precis. Välkommen hit säger vi till Anders Pilblad som har varit med sedan starten i Högfors. Absolut, jag var där på plats faktiskt. Ja, det var du. Ja. Förstod man redan där och då att det här är någonting historiskt eller var det inte riktigt så? Ja, alltså, det gjorde jag inte. Om ser, det här är alltså hemma hos Högfors, eller hos Maud Olofsson i Högfors. Jag var själv där, så det här är mina bilder. Och jag minns att när vi var där, då funderade väldigt mycket på vad är det här egentligen för någonting som håller på att hända? Och jag vet att i mitt inslag som jag gjorde på kvällen till nyheterna, även här Nyhetsmorgon, då sa jag så här att det är möjligt att det här mötet blir historiskt. För om de vinner regeringsmakten, då var det i så fall här som allt började. En liten gård i en liten by med bara 7 invånare. Mm. Om du jämför Alliansen då den bildades och hur den ser ut nu 2016, förutom du kanske går in på kläderna. Nej, det tänkte jag inte. Nej. Möjligen personfrågan då, ja. Kan man säga. Ja, alltså det finns flera stora skillnader. Först och främst så har vi då att vi har 4 nya partiledare förstås. Men vi hade också ett helt annat politiskt landskap på den tiden. På den tiden, för 12 år sedan, då stod verkligen de här partierna långt ifrån varandra i så många olika frågor. 2 år senare, 2006, då hade de närmat sig varandra på ett sätt som man inte trodde var möjligt före ett val eller inför ett val. Idag så ser ju politiska kartan ut på ett helt annat sätt. Jag menar, hela migrationsfrågan, den hade vi inte alls på samma sätt då som nu. Nu ligger den ju i topp över de frågor som svenska folket tycker är viktigast. Man kan väl säga så här att det här gänget, de stod inför en annan utmaning än för det gänget som finns just nu. Eller inför alla politiker egentligen. De här 4 hade när de satt där egentligen bara en sak riktigt, riktigt gemensamt. Det var att de ville ha bort Göran Persson och regera. Men du pratar om att det var liksom 4, att det var väldigt en splittrad allians innan de bildades. Och sen så har de hållit ihop, vunnit 2 val. Var står de idag? Är de enade eller är de splittrade? Alltså, man kan absolut prata om att Alliansen är splittrad. Det gör jag själv ibland också. Skillnaden mot hur det såg ut då som nu är att de här 4 visar att de ändå kunde komma överens i väldigt många olika frågor. Nu så ser vi 4 stycken partier som har ett sånt här jättebehov av att visa att de är olika partier. Att det inte bara går att klumpa ihop dem. Men vi ser ju att de är splittrade på flera olika frågor. Familjepolitiken, vi kan se hela migrationspolitiken. Politiken som ändå är den viktigaste frågan. Vi ser det också när det gäller att lagstifta om lägre ingångslöner. Där har ju Anna Kinberg Batra satt ner foten och sagt att hon tänker inte leda regering som lagstiftar om det området. Där gick ju till exempel Jan Björklund i taket. Så det är inte sådär att det finns den här, de går inte hand i hand direkt, åtminstone inte än. De här 4 som var med från start, Hägglund, Leijonborg, Reinfeldt och Olofsson, apropå hand i hand. Hur var den här kombinationen av människor? Alltså, kombinationen blev ganska okej, men det var inte så att det gick helt smärtfritt. Man säger så här, Fredrik Reinfeldt, han var en partiledare med ett väldigt lugn. Det här kritiserades han för väldigt mycket i början för att det inte direkt sprudlade kring honom. Maud Olofsson väldigt intensiv. De här båda gick väldigt bra ihop. Mm. Göran Hägglund som kom in som ny partiledare efter 31 år med Alf Svensson ville också föra in någonting nytt. Sen Lars Leijonborg som då kallades för Lejonkungen, han har gjort ett succéval 2002. Han uppfattades ofta av de andra som det mest problematiska i det här gänget. Att han inte alltid ville rätta sig. Men han sa faktiskt, jag lyssnade på intervjun jag gjorde med honom då här i Högfors. Mm. Han sa att han var beredd att kompromissa även före valet. Vad intressant att höra sen med honom om det var så att han var den besvärliga i sällskapet. Ja, men han kommer använda det ordet för att säga. Han kommer att värja sig mot det, men han kommer nog ändå att besvärliga. Tycka, gör det. Men han kommer inte tycka att det stämmer. Han kanske inte håller med, det är helt okej. Han var viktig. Han var jätteviktig för att det här skulle kunna bli verklighet. Han var ju stark. Han hade ju ett starkt parti i ryggen just där vid det tillfället. Han var ju Lejonkungen, det var det man sa. Och Reinfeldt, han ledde ju ett parti som verkligen hade gått åt fanders 2000. Mer av spännande. Anders och mer av 3 av de här klockan 07:45 när de sitter i våran soffa.